Hej och välkomna till ännu en av Äppelbladets videor. Idag ska vi göra en läskig grön flaska. Till det här behöver du en PET-flaska, grön karamellfärg och ett decilitermått med rapsolja i. Det ska vara ungefär en deciliter. Sådär. Nu ska du hälla i rapsoljan i PET-flaskan. Klart. Och sen ska du hälla i vatten i PET-flaskan. Så att det blir ungefär till toppen. Sådär. Sedan skakar vi. Och häller i den gröna karamellfärgen. Och sen ska vi skaka igen. Till sist så behöver du en eller två mobiltelefoner med ficklampa som du ställer mot varandra och ställer den gröna PET-flaskan på. Och nu är din läskiga gröna flaska klar.